Efter förra veckans program så har vi fått oerhört många reaktioner från er tittare där ute. Mm. Och de mest arga och ilskna samtalen har gällt en man som snortade kokain i direktsändning. Mm. Nu är det ju så här att vi här på TV2 vill ju inte på något sätt uppröra någon i onödan. Så därför kommer här nu en offentlig ursäkt från oss på Äntligen Måndag. Vi är väl medvetna om att det finns flera olika typer av droger, ja visst. Det är inte bara kokain som ger den här stimulansen. Vi har amfetamin, heroin, marijuana, crack och även lite hasch då och då. Att vi valde just kokain i programmet har absolut ingenting att göra med att kokain på något sätt skulle vara bättre än andra droger. Nej. Utan man uppnår samma effekt med andra också. Ja, vi får väl hoppas nu att alla ni som blev arga förut är nöjda över den här ursäkten. Ja, och vi lovar verkligen att bättra oss till nästa gång. Ja, och julefrid och alltihop och frid och hit och dit. Och... Mm. Ja, killar, då kanske vi kan gå vidare med kvällens program. Nej, men varför ska vi gå vidare? Vi kan väl sitta?